Idag ska vi snacka drönare. Minidrönare. DJI Mini 2 är uppföljaren till Mavic Mini. Man har behållit formfaktorn, men man har uppdaterat kameran med 4K och RAW, och sen har man tagit bort Mavic i namnet. Nu är det bara Mini 2. De största skillnaderna är som sagt video med 4K i upp till 30 bilder per sekund. Möjligheten att ta råbilder i DNG-format, men också stöd för OcuSync, vilket betyder att din räckvidd blir betydligt mycket längre än den tidigare Mini som enbart hade Wi-Fi-täckning. Du kan alltså flyga längre med Mini 2. Mini 2 är DJIs instegsmodell i deras drönarsortiment. Steget ovanför, som man ibland brukar jämföra med, är ju Mavic Air 2. De största skillnaderna mellan Mini 2 och Mavic Air 2 är kamerans sensor, som är något större på Air 2. Stabiliteten i luften, såklart, i och med att det här är en mindre drönare så är den också lite känsligare för vind. Mini 2 har också enbart sensorer på undersidan av drönaren, medan Mavic Air 2 har fler sensorer runt om. Så det är någonting att tänka på om du är ute och flyger med Mini 2, att du får se till att hålla koll på din drönare så att du inte åker in i något. Mavic Air 2 har också en mer högupplöst kamera på 48 megapixel samt möjligheten att spela in med den platta bildprofilen D-Cinelike, så att du kan fånga video med ett högre dynamiskt omfång. Ja, vad är det då som ingår med en Mini 2? Framför mig här har jag en Flymore Combo som innehåller drönaren såklart. Den innehåller en fjärrkontroll, 3 stycken Intelligent Flight Battery, 3 stycken reservpropellrar till drönaren, en USB-C-kabel, ett gimbalskydd för att skydda gimbalen under transport, en fjärrkontrollkabel som sitter här under. Den här är för USB-C, men den finns också till Lightning och micro-USB. Man får extra reservspakar för fjärrkontrollen. Följer med 2 stycken, du får 2 stycken extra. En skruvmejsel för att skruva fast propellrarna. Man får med den här axelväskan. Du får USB-laddaren på 18 watt. Du får också laddningshubben. Den har även en powerbank-funktion så att du kan faktiskt ladda USB-enheter via den här också. Trycker man till det så får man batteristatus för batterierna. Till sist så får man också den här lilla schyssta propellerhållaren för transport som tas bort på det här sättet så att propellrarna inte rör på sig. Det är en riktigt smart grej faktiskt. Så hur är bildkvaliteten på den här lilla drönaren då? Ja, den är riktigt bra faktiskt. Den filmar ju som sagt i högupplösta 4K, bra färger redan ur drönaren direkt. Mini 2 har samma manuella inställningsmöjligheter som en Air 2 och använder sig av samma app, DJI Fly, där du kan ställa slutartid manuellt eller låta kameran sköta det själv. Du har även möjlighet att ta panoramabilder som den sen stitchar ihop automatiskt i appen så att den är redo att dela på sociala medier direkt. Fjärrkontrollen har eget inbyggt batteri som du laddar upp via USB-C och är samma fjärrkontroll som till R2 med lite estetiska skillnader. Batteritiden på den här är 31 minuter och gånger 3 då om du köper Flymore Combo, vilket jag varmt rekommenderar. Även fast 30 minuter är ganska lång tid så vill man gärna vara ute och flyga längre än så, brukar jag känna i alla fall. Så att en Flymore Combo är verkligen att rekommendera för att få med de extra batterierna och laddaren. Det mesta med den här lilla drönaren är extremt positivt tycker jag. Den är sjukt kul att köra. Den filmar bra videoklipp. Den tar väldigt bra bilder.
Den är som sagt väldigt liten, kompakt, så att du kan alltid få med den i väskan vart du än ska egentligen. Och det är det som gör det väldigt kul, för att man får med sig drönaren och se lite nya vinklar och titta på lite andra sätt än vad man kanske gör när man är ute på utflykt eller något annat, och kan fånga riktigt schyssta vybilder eller landskapsbilder med en drönare i väskan helt enkelt. Du sitter säkert och jämför Mini 2 mot Air 2 eller Mavic Pro, och om du kliver upp ett steg till de drönarna så får du en något stabilare flygning, du får en större bildsensor i kameran, vilket ger dig bättre ljusinsläpp när det börjar bli mörkt. Du får en något bättre kvalitet i videon också faktiskt, även om det är väldigt liten skillnad, och på det sättet man använder drönarvideos i sociala medier eller när man kanske producerar en bröllopsfilm eller liknande, så är det inget som man kommer tänka på, utan videorna som kommer utifrån den här är riktigt bra. R2 har ju också 48 megapixels kameran som ger dig bilder med otrolig skärpa och detaljrikedom. I Mini 2 sitter en 12 megapixel, vilken presterar riktigt bra, men 48 megapixel, du får mer möjlighet att beskära din bild eller få mer detaljåtergivning från en R2. Men summa summarum, med den här kvaliteten till det här priset i den här storleken så kan jag inte göra någonting annat än att rekommendera den varmt. Den är superliten, den är superkul, den tar bra bilder, den tar bra videoklipp, den har lång batteritid. Med Flymore Combo får du ännu mer batteritid. Och den går ner i vilken väska som helst som sagt. Jag känner att det låter som en hackande skiva, men den är riktigt kul, Mini 2, att köra med. Så att varmt rekommenderar att du kikar in på vår hemsida eller i våra butiker en DJI Mini 2. Tack för att ni tittade, vi ses nästa gång. Ha det bra!